Nej, men gud. Hallå på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Gud, det känns som att det var så länge sedan jag gjorde en sån här sit-down video som inte var en mukbang. Alltså ni vet, det var ju typ det enda YouTube bestod av förut. Att man bara satt rakt upp och ner och typ gjorde hauls eller visade vad man hade i sin handväska eller... Nu är det ju lite mer fart på YouTube. Det ska faras och flängas och hej och hå. Men någon gång ibland kan jag faktiskt tycka att det är lite mysigt att ta tillbaka det här lite mer lugna, enkla. Det blir också lite nostalgiskt för mig. Så idag blir det en sit down video. För jag kom faktiskt över min gamla blogg här om veckan. Och då stoppade jag mig själv direkt för att jag tänkte att det här ska vi gå igenom tillsammans. Vet ni vad, jag klickar play nu bara så att ni får se det jag ser. Och så bara dyker vi in här och ser vad vi hittar. Men först, ser ni vad jag har på mig? Det här blir reklam för Alexa. Men vi ska återigen alltså ta in våra bästsäljande sweats nu på fredag den här veckan. Så att det är bland annat våra långa sweatpants i färgen light grey som jag vet att många har saknat. Och sen till det kommer vi också släppa våran sweatshirt i färgen light grey. Vi har aldrig släppt våran sweatshirt i den här färgen tidigare. Så att nu har vi ett fulländat set. Och sen kommer vi också släppa hoodie och joggers i svart. Och också de här sweatpantsen i dark grey. Och till sweatpantsen i dark grey har vi också en helt ny topp faktiskt. Så då kommer vi släppa en långärmad i världens skönaste material. Också då dark grey, så att det blir också ett set om man vill. Jag ska faktiskt spela in en reel i veckan till vårat brandkonto. Så ni kan följa Alexei The Label på Instagram. Så kommer ni få se en reel där i veckan där jag visar alla plagg som släpps nu på fredag den 25 mars. Let's dive in. Alltså jag blev typ lite nervös. Vad fan ska vi hitta här? Men alltså har jag ingen header av något slag eller? Alltså jag har ju ingen så startbild. Det är bara reklam. Kanske behövde väl komma in liksom. Men sen kan jag se här om mig. Oj. Och här står det alltså. Linn Ahlberg heter jag, är 14 år gammal och driver Gävles största blogg och YouTube-kanal. Det var ju också så bara jag som hade en YouTube-kanal i Gävle på den här tiden, men sure. Och så länk till min YouTube. Och sen här på min blogg kommer ni få läsa om bland annat skönhet, shopping, mode och min vardag. Ha en bra dag. Och sen om vi scrollar ner här kan jag se att arkivet går ju till januari 2013. Så jag tänker att vi börjar här. Men alltså januari 2013, då var jag 12 år. Eller? Okej, så mitt allra första inlägg på den här bloggen är en recension på en dagkräm. Jag har aldrig hört talas om det här märket i hela mitt liv. Här har jag skrivit dagens fråga, vad tycker ni om den nya designen? Jag satt och gjorde alla mina designs till bloggen helt själv. Alltså man kunde ju välja så här färdiga mallar och grejer, men jag satt liksom och kodade mina designs från grunden typ. Alltså jag var en riktig nörd. Alltså det kommer jag också ihåg när vi hade så här Sony Ericsson mobiler. Visst var det man hade? Jag för mig det, och då kunde man också typ så här göra teman av alla olika slag, och jag typ så sålde teman till folk. Alltså typ så här Justin Bieber teman, One Direction teman som jag satt och gjorde. Gud, är det lagligt? Alltså jag vet inte om jag tog betalt. Men det är lite intressant, för jag vet inte om jag hade kunnat gjort de här grejerna idag. Men jag vet att jag var väldigt så. Ja, jag kunde verkligen koda hemsidor och grejer förut, Denny. Okej, här har vi ett exempel på hur ett sponsrat inlägg kunde se ut back in the days. Kanske lite mer avancerat och komplicerat idag. Men här har jag fått ett iPhone-skal, länkar till hemsidan. Punkt. Jag tror fan att jag jobbade gratis i väldigt många år. Alltså att jag gjorde reklam och bara liksom fick ersättning i form av produkter och prylar och plagg typ. Men det här var ju så länge sedan. Man visste ju inte bättre. Det fanns ju liksom inte riktigt... Alltså jag menar, idag är ju influencer marketing något av det största och mest kraftfulla vi har. På min tid, höll jag på att säga. På den här tiden så fanns det ju inte ens influencers. Alltså det var ju inte ens en grej. Ja. Nya tofflor, alltså ni ser ju, nivån var ju... Ska vi se, här har jag gjort ett inlägg... Oj, alltså verkligen satsiga bilder jag tog förut. Verkligen så makro... Alltså, jag vet att jag var så obsessed med den här blurriga bakgrunden. Alltså det skulle vara det på allt jag både fotade och filmade förut. Idag föredrar jag ju lite mer vidvinkel och att man hellre ska se mer av rummet och att det ska kännas naturligt än det här liksom. Men jag vet att det här var så viktigt för mig förut. Jag vet inte hur mycket pengar jag la på olika objektiv och grejer för att komma åt den här blurriga bakgrunden. Men de här jävla äggläppbalsamarna var ju också en grej förut. Men är inte det typ de sämsta läppbalsamen som finns? De kanske är bättre idag, men alltså var de så bra de här? Det känns som att det var mer trendigt att man skulle ha ett sånt här i väskan än att produkten faktiskt var bra.
Det kanske bara jag. Oj, här har jag en Q&A. Vad lägger du ner mest pengar på? Smink. Inte idag. Idag är det ju mer kläder. Och accessoarer skulle jag säga. Vem i One Direction är din favorit? Gillar såklart alla, men jag har alltid haft Louis som favorit. Favorit YouTube-kanal? Miss Lisabelle, Miss Glamorazzi och MacBarbie07. Miss Lisabelle kommer jag ihåg självklart. Ännu kollar jag på en idag. Miss Glamorazzi kommer jag också ihåg. Kommer ni ihåg Miss Glamorazzi? Hon gjorde så typ lugna och harmoniska och fina videos. Och jag älskade henne. Hon gjorde så här månadsfavoriter. Hon hade också alltid så bra kvalitet. Jag tror att det var hon som fick mig att bli så besatt av det här blurriga bakgrunden. Alltså det här är ju inte kul för någon annan att höra mig. Inser jag nu. Favorit efterrätt. Kladdkaka, jordgubbar och en klick vaniljglass. Ja, det fanns svårslaget än idag. Här, alltså ni ser, jag var ju alltså, så här, landskapsfotograf förut. Eller vad säger man? Naturbilder. Eller så här, vad har jag... Vad är det här? Alltså förstår ni hur mycket lättare det var för? Det här var liksom content. Då. Det här var det som krävdes. Jag har inte ens skrivit någonting. Hej mitt vinterland. Ska vi se, gårdagen. Igår firade vi min morfar hemma hos oss. Vi beställde olika pizzor från American Pizza Place. Och sedan åt vi lite muffins, bullar och så vidare. Det var i alla fall jättemysigt. Cute. Och det här kommer jag ihåg var en återkommande grej. Inom bloggvärlden. Man gjorde wanties collage. Alltså saker som man ville ha som var på ens wishlist typ. Det här är ju så typiska grejer. Alltså naked palett från Urban Decay Baby Lips. Och läppskrubb från Lush. Kommer ni ihåg det här eller? Men gud, här fanns inte terrible. Nej. Men gud vad liten. Är också att jag har så low rise typ. Så trendig. Men håret hade man kunnat borsta. Vad står det då? Nu ska jag åka iväg och spela innebandy i 1,5 timme. Brukar inte bli så bra bloggning efter mina träningar för jag är alltid dötrött. Och sen äter jag alltid mat plus tittar på tv. Ja, just det. Det här vet jag inte om det är så bra att jag säger. Men alltså... Jag kollade ju inte på så bra program för att vara så ung. Alltså mina favoritserier i den här åldern och typ tidigare var så här CSI, Criminal Minds. För er som inte vet så är det en sån här läskig serie där det blir flera mord i varje avsnitt. Och sen ska de liksom ta reda på mördaren. Ja, det var sånt jag kollade på. Men gud, jag kommer ihåg de här skorna. Jag designade dem typ själv online eller något. Nike Air Max. Håller på att designa egna Nike Air Max. Men jag vet inte om jag ska ha rosa eller vita snören. Jaha, det var olika. Kommentera vad ni tycker är snyggast. Och så 36 kommentarer. Alltså så involverade bloggläsare. Oj, är det här en video? Nej, det var inte att se. Alltså vänta, de här var ju så goda. Kommer ni ihåg de här? Dubbla havreflarn. Det var mina favoritkakor. Det här var ju också en grej. Jag var ju så intresserad av bakning när jag var yngre. Jag älskade att baka. Idag gör jag aldrig det. Ja men ni ser ju, alltså jag bakade ju fan hela tiden. Här har jag gjort chokladrutor. Kärleksmums. Ja det var ju liksom januari, vad kul. Vi kollar om februari är roligare då. Oj, jag scrollar längst ner. Men gud, här har jag gjort så en lek typ. Finn ett fel. Ni ska hitta ett fel på den högra bilden. Jag gjorde den ganska svår tror jag. Men om det är några som gissar rätt så väljer jag slumpmässigt ut någon av dem som får en länk. Lycka till. Vad fan har jag gjort? Vad är felet? Jag måste kolla på kommentarerna. Vänta. Jag har alltså ändrat på flaskan där det står hur mycket den innehåller. Hur fan ska man... Oh my god, vilken snake jag är. Ser ni att här står det liksom... Milliliter lala någonting. Och det har jag tagit bort här alltså. Hur mycket fritid hade jag? Oh my god, här är en till Q&A. Ser ni det jag ser? Hur många prenumeranter har du på din YouTube-kanal? 2431. Och hur såg YouTube ut? Jag får ju alltid den frågan hur länge jag hållit på med YouTube. Men jag har aldrig riktigt kunnat svara på det. Eftersom jag har tagit bort så mycket videos. Men om jag hade 2000 prenumeranter här... Så måste det ha varit i början, tänker jag. Och det här var alltså februari 2013. Så då har jag hållit på med YouTube i minst 9 år. Vilket typ säger 10. Men det låter också helt jävla sinnessjukt. Jag har hållit på med YouTube i 10 år. Nu känner jag mig lite gammal faktiskt. Men gud vad gulligt, va?
Alltså jag har liksom gjort ett helt inlägg här tillägnat Miss Lisabelle. Alla ni som är bekant med YouTube känner nog igen Miss Lisabelle. Just det, hon var ju störst. Alltså hon var ju störst, störst. Hon har nästan 30 000 prenumeranter på YouTube nu. Men i alla fall gick in på mina prenumeranter och skulle kika runt vilka som prenumererade. Och då såg jag att Lisa prenumererade på mig. Lisa, om du fortfarande gör det. Ni ser här de här svarta rutorna. Jag antar att det här är YouTube-klipp. Men att jag har tagit bort dem. Det var det jag pratade om. Samma här. Fan, man hade velat sett dem här alltså. Vänta, det här är guld. 10 saker du kanske inte visste om mig. Så kan vi se vad som har ändrats och inte. Okej. Okay. Jag tycker det är snyggare med korta naglar om man ska ha nagellack. Vet du fan på den. Det här är typ min go-to-längd. Det är väl någonstans mitt emellan kanske. Jag äter tekaka med vitlöksost varje morgon plus ett glas mjölk. Vänta, tekaka dör jag för. Men vitlöksost, vad är det ens? Ja, ah, sån här såklart. Jag dör ju typ för den också fortfarande. Men jag skulle inte ha det på en frukostmacka kanske. Alltså jag köper fortfarande den här. Men i såna fall typ till skärk. Och lite mer kex. Den viben. Och ett glas mjölk. Alltså det stöttar jag också fortfarande. Jag älskar ju mjölk. Man får ju typ inte säga det. För det är ju typ äckligt att dricka mjölk idag. Men det är tryggt med mjölk. Alltså ett kallt glas mjölk när man är bakis. Alltså det är lifehack. Jag verkligen älskar att blogga och hoppas att bloggen blir stor. Den blev ju det också. Jag använder nästan bara 2 par jeans nu på vintern. Mina svarta Dr. Denim och mina ljusblå från Hollister. Men alltså jag är så gullig. Att få kommentarer på bloggen är en av de bästa sakerna jag vet. Jag brann ju verkligen för det här med bloggandet och YouTubeandet också i senare dagar. Jag startade ju verkligen från en genuin plats liksom. Och fortfarande än idag att läsa era kommentarer på YouTube är ju något av det bästa jag vet. Alltså YouTube som plattform har ju förändrats på så många olika sätt. Men på min kanal så känner jag mig fortfarande så trygg. Och i mitt, eller vårat kommentarsfält här. Det är bara good vibes. Och det är jag så tacksam för, verkligen. Det här var ju också den äkta pandemin back in the days. Victoria's Secret Body Mist, eller Body Splash, eller vad fan heter de. A love spell som jag hade fått av min bästa vän at the time. Gulligt. Nej men här sålde jag ju verkligen designer. Header 50 kronor, design 150 kronor. Det var ju fan ändå jävligt bra pris måste jag säga. Ni måste ha frågat era föräldrar innan ni skickar mejlet så jag inte börjar på en design i onödan. Alltså det tog mig tid. Oj, vad har vi här? Och Karins lasagne. Har precis tryckt i mig en lasagne samt lite gurka och mjölk. Funkar helt okej efter träning. Också tryckt i mig, alltså så grov. Men gud, vad är det här för drama? Ni får inte kopiera mina bilder. Bara idag har jag sett 2 personer som har kopierat bilder från mig. Jag förstår inte riktigt varför ni gör detta. Vissa bilder sitter jag och kämpar med i Photoshop för att de ska bli fina. Och så sitter andra och kopierar dessa som att det är de som har gjort det. Snälla, sluta kopiera mina bilder. Alltså, lilla jag. Men jag fattar, eller vad då? Då får man väl ge cred om man ska kopiera. Oj. Det var en intensiv blick. Färgat ögonfransarna, ja. Åh nej, jeansväst. Älskar min jeansväst. Tycker det är så himla snyggt med bara en jeansväst och någon enfärgad t-shirt under. Många har frågat vart min jeansväst kommer ifrån och jag tror jag köpte den på JC. Alltså ser ni ändå, här har jag ju stått alltså mitt ute i kalla vintern. Man ser att det är krullig av snö, men självutlösare. Dedication, dedication. Oh my god, det här kommer jag ihåg. Jag hade framkallat bilder och så hade jag satt upp det som ett hjärta i mitt rum. Gud vad gulligt, jag ser att jag har bilder på mina kusiner. De var så små här. Och så en bild på mig och William här uppe. Gud, jag blir helt sentimental. Om det inte vore för att jag hade satt upp det här fucking EOS-läppbalsamet där också. Det förstörde verkligen allt. Jag trodde liksom att jag hade satt upp så fina familjebilder. Och så ser jag nu. Ett EOS-läppbalsam. Oh my god, kommer ni ihåg Kik? Kik. Vad fan heter det? Okej, men hörni, vi får stoppa där. Jag ser att min kamera håller på att dö på batteri. Det här kan ju inte ha blivit jättekul, insåg jag nu. Man var ju inne i en lustig kurre år 2013. Märkte jag. Det var ju inte jättemycket innehåll att reagera på. Jag skulle ha tänkt igenom det här. Men lite kul och mysigt i alla fall. Att gå tillbaka i tiden. Ja, jag hoppas någon av er tyckte det i alla fall. Vi hörs i nästa video. Jag lovar att den blir bättre. Okej, puss.